Ja, så där kan det vara. När hon senast blev jag Timmermans lärling och var med och byggde Växjö tornspiler. Jag är nu den enda överlevande av de timmermännen som byggde tornspiler där borta. Det är 50 år sedan nu. Det är minst en del gamla minnesgoda Växjöbor. Sen har jag flyttat härifrån och jag har flyttat och rest ännu längre. Och idag så har jag tagit med mig en stor kniv. Man får ju inte ha kniv med sig, men jag har gjort det i alla fall. Jag arbetar nu i Colombia på min fritid. Reser dit så ofta jag kan. Arbetar med fängelse och gatubarn. Och den här kniven berättade min gode vän. Den har varit med om mord inne i fängelset. Ett 50-tal män har dödats med den här kniven. Medellinfängelset var världens värsta fängelse. Och Colombia, världens värsta land. National Geographic rubricerade stan som världens farligaste stad. Och ändå reser jag tillbaka dit om några dagar. Vi har gatubarnen där, som Ulriksbergskyrkan stöder. Vi har fotbollsprojektet uppe i de fattigaste områdena där flyktingarna lever. Och det ska vi försöka arbeta vidare med. Och den här tröjan, den har jag tagit med mig hit idag. Och den är betald utav en liten församling här i stan. Och jag tar på mig tröjan. Och texten på framsidan står det, gröna sidan. Gröna sidan känner ni igen från Hasse Alfredsson och Tage Danielssons sketch. Gröna sidan upp. De här barnen, ja, nu fick jag fel sida upp också. Och gröna sidan står det. Och de barnen som lever med det här, de lever på svarta, mörka sidan. Barn som skulle ha rekryterats i gerillan, barnsoldater. Det är barn som hade hamnat i narkotikahandeln. Och ändå utmanar vi nu dessa barn med Jesus och med fotboll. Tack, jag kom här. Och den lilla församlingen här i Växjö ställde upp med det här. Det berättar jag på Sveriges Television, Radiohjälpen i Stockholm. Och så säger man, då vill vi också vara med. Då kunde vi starta 4 grupper till. Idag har vi 30 man som arbetar bara för att befria barnen från kriminalitet och droger och få dem att gå i skolan. Och så vände jag på dräkten när jag pratade med Finn Nordgren, chefen för Radiohjälpen. Och där stod själva hemligheten och jag vände mig om. Och där stod det, Jesus är Herre. Det går inte att gå in i de farliga områdena med någonting annat än att ha Jesus med sig. Det är mycket farliga områden. Colombia dödar 100 gånger människor varje år än vad vi gör i Sverige. Men ändå fortsätter vi. Och det är fantastiskt roligt att se att evangelium fungerar. Jag vill redan nu säga tack till alla ni som vill vara med och stödja en fotbollstränare. Det kommer att förändra livet för många pojkar och flickor i världens farligaste stad. Ni som är intresserade av det här ämnet får gärna komma hit efteråt och prata med mig. Ni som känner, wow, det här vill jag vara med om. Det här vill jag veta mer om. Tack så mycket på förhand. Barnen hälsa och tackar. De av oss som känner Börje vet att han är en fantastisk entreprenör och vilde för Guds rike. Och om du undrar, vad kostar det nu att ha en fotbollstränare på heltid i Colombia? Ungefär 2000 kronor i månaden. Och vi är inte riktigt framme. Så det var därför som, och nu är det...